Fuck yourself. Ha, jag tog den, bitch. Fuck you! Fuck. Har du börjat? Ja. Kan jag börja? Men fuck you! Nu ska vi hacka lite wood, wood, wood. Vänta, jag måste sänka ljudet. Sådär. Okej, nu hackar vi lite wood. Wood, wood, wood. Okej, okej. Kyrra. Vi borde köra lite... Om vi ska köra... Survival Island eller någonting. Du ska ju typ bara gå och kita, inte för att döma. Jag? Ja, du ska kita. Tack för mig. Det tar så jävla lång tid att hacka wood. Hur är det man ger saker till varandra? Jag kommer inte använda det, men du vet när jag brukar ge dig kakor. Mm, jag kommer inte ge dig kommandot. Snart är jag uppe dig. Jag sätter så att ändå du kan göra det och bygga. Och hacka. Sönder. Ja, bygga. Det som är meningsfull. Bara bygga? Ja. Så synd för dig! Du ska bara kita helt jävla. Och sen så mycket du bara kan hela tiden. Det är bara chill. Aj. Cookie. Nej. Jo. Give cookie. Cookie. Du vet att om du gör något sånt då det uppfyller bara. Mm. Och så kickar jag dig och så förstör du lesplayen som vanligt. Nå, no, men jag ska aldrig göra sånt med mer. Ser man om en sekund gör det man bara fuck you. It wouldn't surprise me. Wow, jag kan stå ända här borta och hacka sönder sånt där. Det är ju fan hack. Kolla. Jag vet att du hackar. Inget nytt. Jag måste göra sån där först. Pickax. Vänta. I wanna do that, you wait in a water bottle. Wow, jag hittade en grotta. Yay. I found a game! Okej. Kom och utforska den med mig. Får jag sätta på mitt texture pack eller? Vilket kör du med? Jag kör med James Smith. Ja, jag kör med... Eller John Smith, men... Jag kör med mig Doku. Okej, jag tycker inte om Doku så mycket. Det är väl lugnt va? Vad no fuck you! Jag tycker Doku är det fulla som finns. Du är ful. Din mamma är ful. Ja, ja, det vet jag då. Åh! Äpple! Apple! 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 Apple. Jag är Apple, bitch. Jag är Apple and you do not. You suck, bitch. You suck more, bitch. No. Fuck off. Jag är bättre än dig på Minecraft. Jo, no, självklart. Men du är bättre än mig på Call of Duty. På feeds, minst. Så långt. Vad sa du? På feeds är jag åtminstone bättre än dig. Trickshot då? Där kan du få pengar. Och så lätt att sätta, säger vi. Nej, no, du har kört mer än två med. M2. Ja. Hade jag kört lika mycket M2 hade jag säkert varit lika bra på Tickshot. Nej, du hade sögit. Ja, självklart. Mm, helt rätt. Vilket så går du för dig? Skynda dig då, dina jävla nybarn. Jag? Ja. Okej. Okay. Sen kommer du från United Kingdom. Yeah, right, bitch. Fan vad... Wow. Kan vi kolla runt lite? Åh, trappel! Trappel! Chunken har inte kommit fram än, vet du? Va? Chunken har inte kommit fram än. Nej. Jag ser överallt var allting är, det var därför jag gick och... Nej, jag ska inte ha någon texture pack på alls. Kan du sluta hålla på? Det är jävligt irriterande, lilla bug. Vem är irriterande? Du! Jag tycker texture pack förstör spelet. Men fortsätt mina då. Skynda. Var är du då? Tja, han någonstans. Typ om du vet där du vet där vi först kommer från ungefär i kanten av skogen. Ja. Där är jag, vid den här lilla minisjön. Åh, jag har tre äpplen, bitch. Okej, får jag tid på att äta dig? Nej, fuck you. Gör det en gång, jag kickar dig. Du förstör alldeles precis som vanligt. Om jag tid på att äta dig till mig då? Prova. Ah, där är du! Jag såg dig! Skillisen!
Ja, men ner, oj. Var det då? Var är du? Jag såg dig i det här trädet förut. Ja, men jag var det. Ja, bättre. Jag är Minecraft skiller. Du bara, jag skulle inte. Det är därför jag har 3 äpplen och 3 ägg. Och 3 chickens. Och typ nästan en stack full med wood. Men en chicken fick du av mig. Va? En chicken fick du av mig. Ja, min logsen. Jag har nästan en stack full. Jag går till mot djungeln. Go ahead and do that if you want to. I will follow you. Vi drar upp på bergen där borta för det ser ganska nice ut. Vilka berg? Följ med mig. Kolla, titta på mig. Håll med mig. Ja. Kom med. Bam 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 bam. Ta lite sånt här. Va? Ta lite sånt här. Ge dig. Förlåt. Vänta, jag kommer på sekund. Men var är det vi ska, helt ärligt? Bara rakt in i djungeln. Vänta på mig. Upps. Nu ska det vara där. Laggar det för dig? Upps. Jag måste sätta på den där. True. Reload. Då kommer jag måste logga in igen. Jag råkar fejla lite. Monster kommer inte spåna. Fan, okay. Monster? Monster kommer inte spåna. Jag råkar sätta av falls på det. Det var ju bra. Okej, okay, men jag ska upp i någon av de här träden och ta skydd över natten. Nej, men vänta. Följ mig. Följ mig. Ser du bättre? Jag är bakom dig. Ja. Följ mig. Kommer det något monster utdala mig och skit? Det gör Minecraft. David, stäng, David sa på sig att creeper kan förstöra saker. Tror jag. Jag är en och det är inte säkert. Men det är väl inget viktigt. Den kan döda dig. Kolla där. Ser du berget här framför? Ja, vad med det här berget? Jag ser ingenting, men jag måste dra upp ju brightness. What? Jaha, okej, okay, kan du klara. Så. Nu vart det mycket bättre när jag höjde brightness lite. Ja, drog upp min. Vad sa du? Jag ska se, option with the settings. Jag fick höja upp lite, för annars kände spelet som ett gay. Ja, jag är på bright också, jag måste också. För jag har typ på moody. Var du? Eller var jag? Jag måste ha på bright. Ja, eller jag hade bright, ja. Men jag hade moody förut. Jag kan inte skynda dig lite. Ge dig. Ja, men jag hugger. Ta det lugnt här. Men kul! Jag är ingen ninja parkour som du. Jag måste göra så här. Ska vi tävla mest och köpa först på berget, eller? Ja, men du kommer ju typ flyga upp eller nå. Fan, du börjar komma ikapp. Nej, jag fan! Ah! Jag är redan uppe. Fortsätt. Fan vad mycket trän det var. Kolla, nice. Där är ni lite till bär och så. Ska och vi kanske få? Först den uppe på det andra berget då. Nej. Utan att dö. Kolla den cave. Visst ni ska jag. Var det en cave? Det är bra nere för oss. Inne i, typ i berget, det här berget. Upp. Kolla var på det raken. Caven? Jag vill vara skadad du blir. Jag vet. Det värsta som skulle kunna förstöra kommentarerna är om mina syrror kommer in hit. Eller hur? Min morsan går in och bara bla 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 bla. Nu ska man ändå vara. Finns det någon leaves jag kan hoppa på? Jo, där. Träffar dem där. You reckon I can do it? I could do it. I got skills. Wow, vilka ninja skills jag har! Kolla vad jag tog mig upp helt legit. Kolla! Åh, det är ett skeleton där! Akta, det är ett skeleton på berget. Bra. Nej, kolla, här är caven, där är caven. Ska du ner där? Nej, jag orkar inte. Kanske imorgon. Imorgon? Åh, det är creeper! Creeperings! Creeperings! Like a creeper! Creeperings! Creeperings! Jag drar upp i det här djungelträdet, okej? Okay? Hopp. Ray, you do that. And I'll continue going on right here. Upp, där är en skeleton där. Skeleton? Hello skeleton, how you doing? Oh, it's a skeleton right above me, below me. I gotta run now. You know, it's gotta, it will be really tight here, if I don't. The skeleton is really evil. Very evil. Nej, vänta, jag tror att jag har god mode på. Ja, det tror jag också. Ja, så god mode disabled. Ja, förlåt, det var när vi håller på att lära oss förut, vet du.
Mm, vi lærer det hele tiden. Kan du ikke her? Hei, hvor ser du? Jeg er borta. Borta. Å, der er pigs. Piggis! Ser du sjøen? Ser du sjøen? Nei, det gjør jeg ikke. Du ser sjøen i brakene her for deg. Nå er det typ noe, ja. Ja, hva ser du? Titta, stå og titta ned mot sjøen og hoppa. Nei, hvorfor? Nei, men titta bare på sjøen og så hoppar du, så ser jeg hvor du er. Men jeg har ikke... Nei, jeg ser deg borta! Ja. Hva gjør du der borta? Skal jeg komme til deg? Ikke om du vil gjøre det. De sa hvor mye damage det tog. Ganske mye. Vattnet. Ingenting. Run! Nå skal jeg skratte om du hadde vannet på det enda et blokk i så faen. Det har jeg gjort igjen. Vet ikke. Så jævla mørkt i Minecraft er det. Skitsnakk. Men det er natt ute. Night potion, altså du vet. Night vision. Mm. Det er det ganske nice. Men det vet du receptet på noen vanligvis? Hva? Vet du hva ikke er receptet på noen vanligvis? Ja, det vet jeg. Ok. Skal vi gå for det som må? Her hittar jag en pilbåge.